Och här sticker vi iväg snabbast av plattan då. Svarta lillpolkan 117. Oj, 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 säger jag bara. Det är 117. De fick till Antonio Westling. Det var ju, där har vi Ringström som tyker ner i dyr. Ett riktigt jättebra på Ringströmmar. Men det är ledningen då, Antonio Westling. Smash dem och flyger ifrån dem på plattan. Det var bland de här snabbaste starten hittills under de här dagarna. Och han är i ledningen. Det är ledningen då, Antonio Westling, som har 10 poäng inkört hittills. Han är punkare förra omgången. På andra platsen har vi Skellefteåkaren nummer 6 och 2, Jesper Karlsson. På tredje start nummer 112, Henrik Edberg i Laxå. På fjärde har vi 92, det är Lille Kungansson på sälj efter 50 nummer 48, Frans Fransson. Man får jobba med Lillpolkan, jäklar vad Jesper Karlsson jobbar. Med sin mål på andra platsen. Jag tror att det är mygg eller mygg, GT Jesper Karlsson där. Kvar på tredje har vi alltjämt då Henrik Edberg i Laxdal. Nummer 92 åker riktigt på tvären där, Jimmy Kojan 5. Det är fortfarande då i täten Antonio Westling. Före Edberger ut på andra platsen. Jesper tappar ner till tredje. Antonio Westling håller fortfarande ledningen. Henrik Edberg jagar som en galning där bakom. Och 12 poäng. Henrik Edberg, har vi en hitseger på Edberg. Och han är nog på honom att ta på för någon plats. Kan vi se här då? Som en galning där bakom. Han ser också att 19 poäng är riktigt, riktigt bra. Kan vi se in mot sista kurvan här då? Det är fortfarande Antonio Westling som håller i. Vi är Edberg precis i bakhaserna. Antonio Westling kommer att greja här. Har vi fan gör det med Lillpolkan? Går det mål där? På tredje platsen är Edberg. Eller här är något till rasar i lådan verkar som att vissa är den går inte alls utan uppledningen är nummer 37. Det är Stefan Adelli från MS och Kvarningarna som har 11 pinnar. Ja vet, Lidsäger här och han är med och fightas där framme. Ja det är ju så häftigt den här sista omgången. De laddar ju så kopiöst och de vill åka finaler. Och vilken underbar eftermiddag vi har att se fram emot. Eller ställning. De kan väl fyra redan då. Jag ser här. Stefan Alén och i ledningen med sin lillpolka. Och jobbar där bakom gör Niklas Andersson från Tidaholm som har 10 poäng. Och jag ser poängen är mycket. Sen har vi då Simona Johansson från Ydre. Han har 6 poäng. Stefan Alén, Kvarnvingarna, fortfarande i ledningen. Och på andra platsen, nummer 24, Niklas Andersson, Tidaholm. Stenhåll fight och Simon Johansson är med och det är som de har sugit ihop sig, de där tre bilarna. Fortfarande Adel, och han får jobba med Lillpolkan. Niklas Andersson, Tidaholm. Hela tiden försöker han att hitta någon liten lucka. Men han måste ta småstånd. Och Simon kommer med där också, nästan tre bilar. Fortfarande Adel, oj, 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 han får jobba där framme. Och Andersson jobbar, Simon jobbar. Och så kommer de med hela gänget. Furebörd har kommit iväg, han har inte något fel på lådan. Jag måste bara ha bort något tekniskt fel där. Han är med på tredje platsen. Försöker blanda sig in med den där lilla bilen i det där hårda gänget. Och titta, han kniper en placering, Turedal. Jag har jäkla blåda. Det var 5 stycken. 5 stycken ut på sista varje. Och Adel då, fortfarande i ledningen. Och så Niklas Johansson eller Andersson är det. En jäkla massa annan att hålla ordning på. Sorry att det blir fel ibland, men det får ljuda på. Det är fortfarande i ledningen då, med sin lillpolka. Stefan Adel, ska du orka hålla i det här då? Med hela koppen där bakom som jobbar. Och det är fortfarande Volvo, ni från Tidaholm, Niklas Andersson. Bilen börjar gå varm där bakom Turedal. Men Stefan Adel är på väg här mot en hitseger till dem med din folkvagn. Kommer här genom målkurvan där hela gänget utjagar så kopiös. Och du orkar hålla i. Fasiken vad bra du körde. Du täppte till kanon och vinner hitet. Före Niklas Andersson 3, blir Simon Johansson 4 då Turedal 5. Som sagt var, här sticker vi iväg snabbast av plattan då, Timan eller folk har kommit, de kommer sida vid sida, och då är det Timan som kommer då, jajamensan, Mikael Timan, och nu går de andra folk att hänga på, det är första lovan, allt är nu många, och nu ser Rally Cup, Robin Larsson, hittar en extra växel i sitt Volvo-skåp, men kolla in då Micke Timan, svarta på där framme i ledningen, och vi är emot sin tredje raka. Tredje raka idag då. Robin Larsson på andra platsen. På
tredje har vi Stefan Steka Johansson ifrån Tjurk Motorklubb. Det är Micke Timman då som bjuder på Volvo Pop. Robin Larsson på andra, på tredje Stefan Johansson. På fjärde har vi nummer 43, Alexander Brinkeback Ydre. Sen har vi då Polka Kommis som hade chans att ta en intäget till då, men han är på femte plats. Micke Timman då, kvasta på, så står härligen till. Det är en kille som kan ratta Volvo. Det går hiskligt fort. Han kör runt där framme till Micke Timman. På andra plats Robin Larsson då. På tredje Stefan Johansson. Alexander Brinkeback på en fjärde plats. Och då är Micke Timman på väg upp mot den garanterade 18-plats då. Svartar på där borta i ledningen Göran med sin Volvo. På väg hem här mot den klockan och så har stannat med Morgan Eriksson i Karlskrona. Samman är känt att se de två, vem som finns för starten. Det kan ju vara någon annan också, men de blir fruktansvärt startsnabba. Timan då plockas in, tredje raka sjua för dagen, hur lätt som helst. På andra Robin Larsson, Skene. Tre kommer Stefan Steka Johansson till. På fjärde Alexander Brinkeback. Och sen kommer Lättebo. När 30 sekunder går förbi, vem som kommer här, sticker vi med då. Snabba som platta. Det är svarta Lillfolkan, nummer 45. Det är Nils-Göran Karlsson Gunther, han har 7 poäng inför. Och för ledningen så är det Thomas Rolfsson från SKÖ eller från Hallsberg. De har 8 pinnar inför. Nils-Göran Karlsson då i ledning med sin svarta bagge här. Den är också jäkligt startsam. Han får till kanonsatt i den gubben. På andra platsen Rolfsson då med sin ganska härliga. Med Martin Persson från Tommelilla. Och sen har vi start nummer 70, Niklas Grant Ydre. Ni han vill passa på att ge ett stort tack till alla som hjälpte till och mäcka med bilen igår. Tack för att du kör idag. Bra på där nere i ledningen, Göran med sin svarta lillfolka. Nils-Göran Karlsson från Ljungby Motorklubb. Thomas Rolfsson har full K och hålla i andra platsen. Kalle Barnfötter där bakom och försöker leta lucka. Fortfarande då Nils-Göran Karlsson som trycker på. I täten, finner sin svarta backa. Killen vet ju hur man åker i rattar som bil. Har jag gjort varenda år här nere på svenska. Varenda gång jag har varit här i alla fall. I ledningen då, fortfarande med sin svarta bagge, har vi Nils-Göran Karlsson före Rolfsson. Och vi har Kalle Barfält på en tredje plats. På fjärde har vi start nummer 53. Och det är ju Lars Björk från Skeptuna. Så Krantz då på femte och andra sist har vi nu Martin Persson Tommelilla. På väg hem här mot en hittning då med sin svarta bagge kommer Nils-Göran Karlsson. Rolfsson som kommer närmare nu. Nu har lantokladdarna. Han skickar i fyra nästan. Nej, ja, inte så riktigt. Men han är uppe i hasen och letar lucka. Men då är sista kurvan kvar bara. Och det är allt jämt där i täten. De är till Lillfolka. Nils-Göran Karlsson före Rolfsson och så Kalle Barnfeldt. Det är inte i den ordning följden i mål. Sen ska vi se att ta fjärde platsen där vi gör Lars. Då har vi klart och där sticker de iväg. Snabba startplattan då. Det är mycket jämn start. Det är P-bokar Rickard Svensson. Tommy Larsson. Och sen har vi nummer 8 som är med där också. Christian Gertsson, Tommy Lilla. Men det är Rickard Svensson från Ydre med sin Volvo PV som tar ledningen över hoppet. Och sen är det Bonny Larsson och Gertsson. Två bilar krokar hoppen nere med varandra. Och Bonny Larsson och Gertsson sida vid sida. Sida vid sida. Ingen vill hjälpa. Bonny tar hand om andra platsen. Gertsson på tredje. Och kvar till ledningen då. Ryttar den andra. Och så kommer Gertsson att få upp på andra platsen. Och med sin Volvo, det är Brian Westing från MK Kinda. Men det är fortfarande Rickard Svensson som har luckat om i Volvo 7. Och så flyttar han ut alla förstående Hjärtan i motböjan. Och då tar Björn Larsson tillbaka andra platsen. Brian Westing upp på tredje. Och Hjärtan nere på fjärde. Från den andra till fjärde. Hilton Hatt. Ja, så kan det gå. Rickard Svensson, han trycker på med feven. Står det här. Det är det någonting. Flyger han med hoppet in i tallkurvan. Och har han i poäng med glad. 9 pinnar. Hittlägen här. Ja, någon finalare blir då för Rickard Svensson. Och så kommer Jackson där och räcker sig förbi Brian Westing. Jäklar vad låta bort. Och sen har vi inte placeringar. Hej, vinter varandra bakom. Och det var så. Och det var så. Och det var så.
Ska vi se vad Gertrud kan göra. Brian Wettling laddar tillbaka här. Han är sugen på att ta tillbaka sin tredje plats. Lyser ut så mycket där. Fortfarande Rickard Sandberg och Gertrud för tiden före både Larsson och Gertrud. Och Brian Wettling. Och på femte har vi sett nummer 50. Kola Spring igen. Då har det hävdat ut i fälten. Alla har sina placeringar. Alla bäst på det för Rickard Sandberg. Det är inte mot oss. Vem mot sin andra raka hit äger då? Bonde solka krotar. Och kolla då då är det Brian Westling och så fanns jag en. Som fjärde till andra. Ja. Brian Westling ifrån Kinda. Och så Gertsson på tredje. Och Rickard Svensson, han kommer att plocka hem sin andra raka hit. Brian Westling, ska han ta sin andra plats här då? Ja då, det gör han. Och så Gertsson på tredje. Då är det klart, och här gången går det bättre. Snabbast omfattande är nummer 78. Det är Emil Kolmo från Hällefors. Sju pinnar efter första, sen hade han som varit i andra. Här har vi nummer 93 som fick problem direkt. Och backa och ta till nya tal. Det är Emil Karlsson då i ledningen där borta. Sen på andra platsen har vi 12 och 12 som jagar närmast bakom sig. Det är väl... Felikan på tredje, så det är Christian Andersson från Tommelilla. Sen har vi då Patrik Karlsson Skeppbruna på en fjärde. Emil Karlsson Hällefors. Andreas Karlsson och Fyraberg. Christian Andersson Tommelilla. Patrik Karlsson Skeppbruna. Sen har vi nummer 71, John Fransson. Alla sista har vi startat med 93, Robin Lundin från Nybro. Han öppnar upp en härlig lucka där framme i ledningen. Gör alltså sin målbar. Vända på den där svartisen som man hade i andra omgången. Började då med en hitseger och nu är på väg mot ytterligare. Där kommer en lucka. Där är då Tommy Lilla Åkan. Christian Andersson fast om en vandra med sin bil. Och sen har Volvo parkerat i jordvallen här i målkurvan. Och han kommer tagit upp från fjärde till tredje platsen då med sin start. Emil Karlsson Hällefors motorklubb på väg mot sin andra raka sjua då. Vi kan räcka till en andra chansen hit. Det beror på hur mycket det behövs, det vet vi inte. Det är många som har försvunnit. Fortfarande där i om andra platsen har vi fortfarande Christian Andersson. Men Emil Karlsson är lite. Christian Andersson tog med lilla jobbar för Britte. Kommer Sandberg från Bota. Och letar lucka. Men han orkar hålla i över mållinjen. Och Patrik har...